är du vidare första gången. Det känns mycket bra. Absolut, mycket bra. Elias berättade här tidigare att han har ju mött Sosa också, och ni har mött honom tidigare. Han sa att han hade några taktiska råd till dig. Vad var det? Att hänga i. Måste hänga i och försöka hålla närvaro. För att om du går ner lite i nivå så kan det rinna iväg. Och det var kanske det bästa att göra det, för det stämde mycket väl. Han hade en... det var inte förra gången jag mötte honom, så var det inte mycket av en match. Han var alldeles för bra. Jag hade inte nivån alls för att hota honom. Men det var vad jag kände idag. Att det blir väldigt mycket tryck mot en. Psykiskt framför allt. Även fysiskt såklart också. Så varje gång jag gick ner lite i nivå så var det 0-30 på 10 sekunder, kändes det som. Så det var bra råd av Eli. Du har ju fått wildcard hit tidigare. Ni har fått det. I år har tagit 4 challenge-titlar, gått in på topp 100. Kan du beskriva den annorlunda känslan att komma hit och spela när det gäller självförtroende och sånt? Självförtroende har inte påverkats allt för mycket om jag ska vara ärlig, utan jag var faktiskt rätt så nervös idag. Och jag blir oftast lite nervös också när jag inte kunnat förbereda på det sättet jag vill. Jag försökte lägga all min fokus på att inte lägga för mycket fokus på att jag kommer dit med vad jag har i bagaget, utan mer vad jag har gjort bra. Och det håller mig lite lugn när jag fokuserar på de grejerna jag har gjort bra. Att för exempel servandet har varit rätt så bra, jag har sökt bollarna bra, jag har haft väldigt bra fokus, hållit mig väldigt lugn. Så det var mitt mål med den här matchen, jag satte inga resultatmål, och det är en stor bonus att det blev en vinst idag. Inte förberedda som du vill, sa du, vad menar du? Nej, men vanligtvis typ inför Båstad, Stockholm, så är jag van vid att jag har en vecka nästan där vi är här innan. Men detta året valde vi, eftersom jag inte kunde spela 2 veckor innan här, så valde vi att spela mot Lyon, som blev såklart väldigt positivt. Men sen kom vi kom hit söndag eller måndag, jag kommer inte ihåg exakt. Så jag fick bara 20 minuter på CC innan, så lite annorlunda från tidigare år, men det gick ju bra. Du, väldigt tidig match, 15.30 här. Hade det varit kvällsmatch, hade det varit fullsatt nu, ganska få skådare. Vad tycker du om det? Nej, jag lämnar det med det upp till tävlingen vart de vill sätta mig. Mitt jobb är att gå in och försöka prestera, men jag tror de har en plan med det. Sosa skrek att det inte är någon cirkus med sina fans som klappar lite högt. Hur klirar du den situationen? Nej, jag hörde inte exakt vad han säger. Jag var verkligen inne i min värld, men jag sa bara till domaren. Jag tycker Sosa är en jättet, alltså både utanför banan och på banan. Han är verkligen en champion, och jag har mycket respekt för honom. Men jag bara sa att det är en av dem är mina kusiner, så det är inte bara sägs fel grejer. Så det var allt. Men det var apropå att du bara fick 20 minuter innan match och träning, så du har inte förlorat en match inomhus sedan februari. Så att den konfidensen har du att komma in, och behöver inte lika mycket träning som de andra. Kanske för andra är det så, men de där tankarna går faktiskt, om jag ska välja, inte i min skalle, utan varje vecka är en ny vecka. Alla jagar, alla vill göra sitt bästa, framförallt i sån här tävling när vi pratar ATP, och framförallt ännu mer mot en champion som min motståndare idag, som alltid levererar, alltid har en viss fokus, alltid du måste spela mot honom. Det är ingen dag där det bara slaktas av 1-1, unless du har en extremt bra dag. Så nej, för mig inget jag tänker på. Jag visste inte ens om den här informationen du sa om att jag inte förlorat på så länge, utan jag... Oslagbar inomhus. Du har beskrivit att du har varit trött efter en lång säsong, du nästan längtat till säsongen över. Vad är känslan kring det nu efter en sån här insats? Nej, det går inte bort såklart, men just nu känns det såklart bra. Och jag tycker igen, jag var väldigt glad med, alltså resultat, det är svårt att kontrollera. Vissa dagar kommer du vinna, vissa dagar kommer du förlora. Och framförallt på den här nivån när du möter så här bra spelare, du kan ha en bra dag och även förlora. Så jag försöker inte lägga för mycket fokus på det, utan jag har mina mål jag sätter innan. Och idag var det bland annat att du vet, verkligen kämpa var det än står. Även om jag var breakdown 2 gånger tror jag första set, så ett av målen var att verkligen försöka kämpa, hänga i. Och det gjorde jag väldigt bra. Så det är väldigt positivt. Du ska möta tyska kvalspelaren Stebe nu. Vad vet du om honom? Jag vet faktiskt inte så mycket. Han har gjort fantastiska resultat, vet jag. Men jag måste prata lite med mitt team. Jag har inte koll på honom. Men goda förhoppningar. Från mig? Ja, mot honom. I matchen mot honom. Vi får se. Jag vet inte. Jag vet inte hur han spelar. Ingenting. Så. Men jag ska göra mitt bästa, absolut.
Nu ska du starta in och spela dubbel här tillsammans med brorsan. Är det lättare tycker du att gå in till en dubbel efter en seger eller kvittare om man har vunnit eller förlorat i singel? Eftersom jag bara spelar dubbel med Elias, jag spelar inte andra veckor, så just och framförallt när det är hemma i Sverige så är det alltid positivt. Och även de gånger jag har förlorat singel så har det har nästan varit ännu, ibland roligare, för då är det okej. Jag har något till att se fram emot, veckan är inte slut. Förlorar jag en annan vecka då är det packa hem väskan och dra. Så, och nu är det såklart ännu mer positivt. Så jag ser jättemycket fram emot det. Robban på andra sidan nät, innebär det att det är lite extra prestige? Nej. Robert är duktig, Grand Slam champion, så det ska, men det, jag tror det kommer bli en intressant match, absolut, det blir en rolig match, absolut. Om någon har, det är lugnt, om någon har någon mer fråga, ni kan fråga, they can ask, they can finish the questions, if you have any, it's okay. You have more? Anyone has? Okay. Tack. Okay. Bra jobbat, tack så mycket.